bara från ingenstans. När sparade vi senast? Obtain the lion head. Okej, vi får spela om det här. Fan, jag tyckte att jag hade bra hälsa, så kom en jävla krabat från ingenstans. Jävla skit. Fusk. Ja, nu fick vi shotgun shells här istället. Så nu saknar vi granat istället. Jag vet inte vad som är bättre eller sämre, men... Yes! Titta inte på mig sådär! Titta! Slut! Då sköt jag henne! Det har jag typ aldrig gjort innan. Vad sjukt! Jag bara... Okej, att jag blev avtuggad huvud där. Shit happens. Men den där var ju bara bizarr. Nu fick vi en handgranat igen. Whatever. Minus... måste vara... vi skäller på minusmannen. Han vet inte vad han sysslar med alla gånger. Det var så sjukt bara att jag liksom... Vad ska vi säga? Vart är den? Där är den. Och sen gör vi en... Vi ska upp. Back up. Stick close. Okay. Leon, the other side. Okej, nu blir det lite lugnare process här. Han gick. No shit, Sherlock. Vi vill ha typ en handgranat till eller något sånt där. Ingen bara massa pasetas. Okej, nu springer vi. Vi har typ ingen loot. Eller ammo menar jag. Okej, där stod en kompis där. Antar att vi måste typ kanske springa upp här. No, jävla slampa. Eller, ursäkta. Nu blir jag stuck. Tänkte vi ska väl ha den där livsfarliga killen framför oss med oss. Meli! Bra, då. Nu springer vi här. Fort. Fick vi lite ammo. Kan vi passa på att hålla dem medan vi springer? Så vi springer upp för stegen här i lugn och ro. Och så säger vi hej kompisar, ursäkta mig. Jag har typ ingenting. Antar att det kanske är... det var kanske inte den jag skulle ha. Jag har ingen ammo, det är därför jag är liksom... All right, Ash. Let's move.
I'm fine. We're fine. Det är lugnt. Ashley kommer efter. Jag vet inte var nu hon kommer nu. Så det är lugnt. La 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 la. Nej, men kom efter mig då. Stå inte kvar där. Vi ska plocka lite ammo här. Skönt. Give me a break already. Leon, watch out! Next. Spread out. No, run away. Okay. Ja, ja, du har en tagg i sköld. Jag ser det. Nu. Aj, det är ju jobbiga killar här nu. Shit. Beefcake! Så kan man göra. Fick vi ammo här nu. Annars så kommer bombarna även om jag inte tar den härifrån. Så. That should do it. Nu. Ska vi loota det här stället? I lugn och ro här. Submachine gun ammo. Vi ska väl försöka hitta en råtta någonstans. Eller mus eller... Hundekattenglassen. För vi sköt en massa lite överallt sådär. Och eftersom jag har ju så här akut brist på ammunition, för att jag väljer att skjuta tre runt huvudet och en träff. Det är liksom kanske inte det optimala om man ska försöka spara och bygga upp en ammunitionsförråd där. Men utan ammo. Vi kommer hitta ammo, det är inga problem. Vi hittar ammo. Vi har varit i svårare knipa än det här när det kommer till ammo. I det här sammanhanget har vi jättemycket ammo. Det kommer gå jättebra. Jag tvivlar inte. Inte en sekund. Vart kan vi ha den där sista musen då? Jag trodde vi skulle ha den här inne, i den här grenen. Och kanske vi får börja ta, vi har hittat två. Det känns ju konstigt om den är åt det här hållet, by the way, säger jag bara lite grann. Okej, nu när det lugnar ner sig, då ska vi kolla efter den där kronan du pratade om vid det tåget i ett hörn. Väldigt tydligt och precis. Jag har faktiskt kollat efter marken hela tiden. Ja, men kom då för fan. De här borde inte komma förrän jag har typ aktiverat allting. Vi...
Var det dörren som gnisslade eller var det en råtta som pep? Well done. You've proven yourself reliable. 30. Vi har 29 igen, det är nästan. Pleasant travel. Du kollar på fel ställen efter musen. Ja, ja, det stod att det skulle vara typ i the library. Jag har inte hittat library nu. Det var det som jag var lite ställd. Då ska vi se. Här har vi ju, vart hittar vi en kungakrona här? Vi hittar ingenting här. Nu har jag kollat alla hörnen här. Come on. Okay. Men musen, jag har sånt dåligt lokalsinne efter musen. Jag vet bara om det luktar fisk någonstans. Hey, this is it. Och då ska vi se. Kan det finnas en krona här någonstans då? Så ingenting i något hörn här. Ingen, vi får inte prompt på något heller. Då kollar vi. Ingenting här, ingenting här. Då borde det vara en fackla där. Stod ju efter en tavla. Han hade ingen krona på sig, men... Vart ska du vara då? Jag tror du bara lurar mig. Ja, det var ju första gången jag var här med när du såg att jag tog tåget i alla fall. Det var därför jag blev så förbryllad, för all loot brukar bli utmarkerad ungefär vart det är någonstans. Ja, ja, men då har vi kollat i alla fall och då är vi överens om att den inte fanns där nu. Om den kan ha funnits där så kan den inte... We're here. Då har vi liksom löst det. Då har vi liksom, då är vi överens om att jag har kollat där du ville att jag skulle kolla. Kan vi kolla, vad har vi att sälja då här? Gold bar. En butterfly lamp ska vi preppa upp lite här. Sell, och så säljer vi en butterfly lamp. A deal well struck. Thank you. Men jag samlar ihop till den här exclusive upgrade ticket där. That's good work, if I do say so myself. Och då är frågan vad vi ska använda den på sen. Vet jag inte. Så långt har jag inte tänkt. Molding a weapon to suit your specific needs. It's a thing of beauty, isn't it? Alltså, vi har ju typ aldrig shotgun ammo nu för tiden, men jag... I like it. Jag vill ha... Vi har ju typ ingen värd... vi sparar anything pengar tills vidare. Anytime. Ska vi ta en kort... Här hittade vi väl... Här sköter vi väl en mus förut. Var hade rustningarna fäst med mig? Då måste det vara... Jag tror att det är åt höger där. Kollar vi har 15. Ska vi göra... Vi har ju... Ja, vi har en fisk där.
för den senare. Jag antar att det sist. Nu kommer de. Leon, the stairs. Nu kommer trapporna. Oh, it's a trap. Run. Now. Hur kom han nu? Åh, du, det var bra skjutet mellan. Jag gillar ljudet. Och så ger de upp. Vad är det för killar? Wait for me, Leon. Wait for me, Leon. Nu ska jag vara uppmärksam och få bra loot. Okej, det finns två saker inne. Det står locked treasure här. Importante. Jag får den bästa looten ever. Åh, kolla! Nu kommer de. Oha, kolla! Kan du bara ta som Leon, okej? Det brukar vara så ganska promptat vart det är. Locked treasure, locked treasure, locked treasure. Allting är typ låst där. Självklart ska vi nog krypa i svåra kast. Oh, han var... Konst, ingen konst. Buffalo Bill hänger på väggarna här. Det är väldigt dålig räckvidd på det visuella här. Knark. Don't scare me like that. Oj, där har vi det! Där har vi det! Kill it! Kill it! Stomp on it! Ready to go. Kan vi inte typ bränna den med ficklampan? Ja. Jag har ju ingenting! Hon kan bara lysa med sin lilla ficklampa och tror att hon är typ Ghostbusters eller något sånt där. Det är lite tragiskt. 100 kattenglassen, 100 kattenglassen. Is that a clock? Way to hidden mausoleum. Resting for bears. Answer to the chosen time. If it's the Lord's blessing you seek, have courage and fear no darkness. Darkness you shall not fear. Vi kunde inte slå sönder den heller. Vad stod det på den där? Aha, vi ska... Voilà. The hands move. Okej. Okay. Har vi några ledtrådar vad klockan kan vara då? Där har vi en visare som pekar nästan uppåt då. Har vi någon mer klocka någonstans då?
Out of the darkness a zombie did crawl. Det var som visarna här på. Nästan typ. Eller hur? Oj. Om vi bara backar. Ja, typ. Typ. Eller så hade jag bara en jävla tur, vad vet jag. Mm. Om jag går hit nu missar jag en hel del. Vad menar ni? Okej. It's a maze. Okej, det var två loot och sen kommer vi tillbaka mot mitten. Jag älskar hur de som förföljde mig bara, crap. I don't give a crap. Hitta nyckel här inne. Oh shit, Sherlock. Här är typ tillräckligt brett att man ska typ försöka runda någon sen. Ja, du ser, vi ska ställa lampan tillbaka där. Nycklar. Dead end. Nope. Not a dead end. Vad sa du? Don't fear the dark eller något sånt där. Ja, vi kör vi på här bara. Kick it! Nej, det är hemskt. Bunch of keys. Keys. Det är plötsligt börjar låta där nere. Jag visste att det var den. Låter som att det är typ någon rustning som är ute och vandrar.
Det här är liksom inte ett okej beteende tycker jag. Ja, då ska vi springa dit och försöka få låsa upp den där jäveln då. Visst är det en till dörr jag kunde gå in i den här? Ja, det syntes inte på kartan så därför sket jag det. Vi kommer komma tillbaka dit som Leon ändå alltså. Säger vi. Ja, men då, det fanns ingenting på kartan att det fanns någon med där. Det var därför jag bara ignorerade allting och bara sprang rakt dit. Leon? Ashley, are you okay? Hang on, I'll figure something out. Var plats? Jag vet. Hassler written note 1104. Ja, ah, det var ledtråden till pusslet jag redan har löst då kanske. Jag säger ju helt ärligt, jag tyckte att klockan som stod bredvid såg ut som att ha... att det var ungefär så på visan om jag ska svara helt ärligt. The insignia, librarian note. The key to getting out of this confounded place is the Salazar family insignia. To find it, I must venture to where the cursed armor awaits the underground mausoleum. Oh, merciful lord! Enact your righteous justice upon the wicked usurper, the maniacal monster Ramon Salazar. And may your blessed blue light protect your forever faithful servant. Och här behöver vi ha crest. Ja, då sparar vi då. Ching! Är det 1104 här med kanske? Okej, jag körde på normal här. Jag kände att jag... Även fast det stod att om du har spelat typ Resident Evil tidigare, då ska du spela på typ hard, stod det. Och då kände jag så här att nej, det var 18 år sedan jag spelade just det här spelet. Och därför körde jag på normal. För att jag kommer typ inte ihåg mycket om det här spelet alls, om jag säger så helt ärligt. Nu kör vi! Get lost! Don't look back!
Okej, jag antar att jag ska hit nu. Square lockbox. Då ska vi ha hans grej. Square lockbox. Sparplats. Jag antar att vi ska hit nu. Jävligt snabba för på ett gäng rustningar. Ingen shine so bright loot. Men då blir det tyst också. Så står den precis utanför när vi kommer en armor där. Didn't I just say I was done? Yes, you did. Yes, you did. Does he look like a bitch? What? I dare you! I double dare you, motherfucker! Say what? One more goddamn time! What? Does Marcellus Wallace look like a bitch? No! Then why did you try to fuck him? Okej. Okay. Varför låter det om er för? Är det något sånt här pussligt? Vilka ska vi tända då? Vilka tror vi på? Nu blir det så här. Springa runt som en galning. What? Förstår du inte filmreferatet? What does Marcella Wallace look like? What? Okej. Jag ska dra alla fyra alltså. Det var ju jävligt roligt att få reda på det. Okej, vi... Vi har en där. En här. Den känns hyfsat lätt att ta. Den första var här bakom, var den där? Nej. Det var där. Nej, vi börjar väl längst ner då. Vad fan är den då? Jag sprang fel, det var därför jag dog. Just say I was done. This sucks. Stay away. Stay away. Eh.
Jag tycker överlag om jag ska vi... ska vi springa tillbaka sen också? Det var ju jävla skit. The heck? Nej, att... tycker vi överlag att det är liksom halvdan gameplay-aktigt sådär. En halvmåne. Stjärna. Kan det bara vara så lätt att vi ska ställa den här på, eller? Oh, att det inte skulle vara så lätt. Ah, den lös som är... Här, den lös som en stjärna. Nu fattar jag. Så. Den här lyser som en cirkel. Och sen den här lyser som en halvmåne. Så. Christ. Run away train never coming back. Okej, okay, vi bara ta lite kort. Vi ska alltså helt enkelt bara tillbaka till häst. Det var snowed the way. Crouch. Good night and stay still. Bara inte att vi ska typ springa runt i 20 sekunder tills hissen kommer, sån här skitspel. Han står redo att hugga mig där. Är det att jag ska smyga runt nu eller? Nej, det skulle vi inte. Vi springer bara på här. Come on! Push it to the limit! Past the point of no return! Okej, okay, då har vi två tomtar här uppe då. Eller hur? Vi ska springa upp och så tar vi höger. Anta att vi inte kommer in i hissen, så vi ska springa upp den trappan sen. Där är vi safe. Kommer vi ihåg hur vi ska springa nu då? Nej, det kommer vi inte ihåg. Fucker, bara vi inte möter den andra här nu. Kommer jag scream like a little girl, höll jag på att säga. Åh, det gick bra. 100% koll på läget, det var inte oroligt. Jag var inte orolig. Stäng dörren! Nej, jag vill inte stänga dörren. Leon! Ashley, are you all right? Yeah. Give me a sec, I'll get you out. Move the corpse out of the way. Uh-huh. Hey, try this. Can you make it down? I can catch you. Alltså, det är ett galler mellan. Yeah, I think so. Aha, det fanns en... Så, där. Ashley! Chapter end. Det gick ju bra det här, eller hur? Jag gick ju lite sämre. Chapter result. Complete chapter 9. Defeat fire enemies with a flash grenade. Okay. We're going to have fun.
going to have some Texas barbecue. Three deaths. Kevdes. Vi fick dödsfall första gången, alltså i kapitel 9. Ena gången blev jag huvudet avhugget. Den tar jag väl på mig då. Jag var inte tillräckligt uppmärksam. Taskigt mamma. Andra gången så sköt jag ju henne, typ. Eller vad det var. They, gamers don't die, they respawn. But I take a power nap. Och sen tredje gången var det att hon dog där ju. Där vi blev jagade och hon blev ju huggen där. Det var 1:30, 1:40, det var ett långt kapitel ändå. Var det inte det? Kändes som det. Det kändes som att det var mycket att göra i det här. Kolla här, 1 timme, 1 timme, 1 och en halv, 1:40 där också. Och där då åkte vi runt med båt i väldigt länge. 44, 45, 1:30, 1:57. Okej. Jag kanske är lite långsammare med spelarna. Typewriter, we're gonna save the game. Och sen rundar vi av det här nu. Så att vi har lite ork och energi tills imorgon och köra igen. Kapitel 10 ska starta nu. Så vi tar det vidare därifrån imorgon kort och gott. Bara. Men om det fortsätter så här bara typ. Kommer det dröja tid. Så godnatt allesammans som har tittat, hängt. Ni får ha en fantastiskt underbar morgondag får jag lov att säga. Ha det bra. Tack för att ni tittar. Game on allesammans. Game on. Whoop whoop. Game on.